Det är Erik, var är det vi står nu? Nu står vi utanför Banners för vi ska ha möte med Mad Friday och skata om samarbeten. Nej då min lilla Erik, det är Mad Friday och skata Sweden som har möte med Banners. Hur känns det då? Mycket spännande, se vad som händer. Det är roligt i alla fall. Ja. Vad blir det? Det vet vi inte. Vi får se. Hur tycker du det känns när man går så här rakt in i... Eller hur, det ser ut som att vi skulle kunna köpa en bil. Är du mamma? Ja, vem är min barn? Pappa? Vad är min barn? Vad är min barn? Vill ni vilken bil ni vill ha? Nu är vi här i Volkswagen... Vad heter det? Huset. Vad sa Alex? Och vi ska plocka fram en Audi Q3. Men säg inte till någon, det är hemligt. Nu är det roliga och spännande. Nu ska Anneli här visa oss vår nya bil. Ja, men då är det bara att tuta och köra. Tack så mycket. Kul. Ja, vad var det man startade den där? Jag måste hålla in bromsen. Jag räknar med att du gör sån jävla gas nu så kakor kommer sitta bakom väggarna. På hur var det man gjorde med den här då? Med vad? Stolen. Med det skitstolen nu? Ja, ja. Okej. Tja då! Hej då! Ja, nu har vi nya bilar, nu rullar vi! Oj, oj, oj! Det är helt galet ju! Ja, nu lägger den bredsladd i vägen. Nej, det gör jag inte! Nu åker vi via Anton! Kör nu! Snart, vi måste vänta på Anton Saab! Nej, kolla på han! Raggeluring! Vänta nu. Nu klickar vi i roliga grejer. Nu är det inget antisliv eller? Bra drag!